Det är alltså en liten stund kvar till vi ska släppa ner alla ankarna. Ligger det 10 000 där bak eller? 10 000 precis. Och de har varsitt nummer i stjärten som vi sedan kopplar ihop med datorn och får på det sättet ut vinnarna. Ni har testat nu va, så att de flyter fram i lagom takt så här? Ja, vi har kört 3 test och det har gått väldigt bra sista testet. De här priserna, alla tror sig att prata med vinna bilen. Ni har bara en bil att låta ut va? Ja, första pris är bilen, Civic Honda då. Men sen är det ju då 4 andra priser. Västindien, resa för 2. Det är en Euro Disney-resa till Paris. Och det är en storbilds-tv och en videokamera. Alla lotter är i stort sett sålda. Och de sista har gått nu och nu ropas det efter lotter på stan. Så det är faktiskt succé. Så det är kul. Det är första gången i Uddevalla och sen så blir det nu varje år. Så nu vet alla det att de som har missat lotter i år, de lär vara ute i god tid nästa år. Hoppas vi. Ja, nu är det snart dags för första ankan att komma i mål. Du har en lott förstås, ja, va? Ja. Är du nervös? Nej. Ja, visst. Jag ska vinna bilen. Du ska det, ja. Som alla andra här har tänkt. Alltså, de också. Ja, ungefär så. Har du ett bra nummer på lotten? Eller? Ja, det är väldigt snyggt. Ja, vad bra. Lycka till då. Tack. Thank you.